Vad? Luftar ner och byta den. Tack, titta på tacken. Du måste vända på den. Vänd på den då. Det går ju inte. Men lyft upp den rätt då. Ja, men det gör jag ju. Akta lådan. Det kan jag. Lyft! Akta lådan för någon stund och vi måste ha den lådan. Smart tänkt, Hampus. Smart tänkt. Ja, jag blir svettig. Vad sa du? Jag blir svettig. Var det jobbigt? Ja. Va? Var det jobbigt? Ja.